Ska vi se här. De nya spännarna. Nu drar vi igång den, får vi se. Och här har vi strömmatning, 12 volt för stunden. Ska köra sån här 48 sen. Kör vi. Där ligger hunden och sover. Stör inte honom alls. Med andra ord en tyst motor. Stänger vi av den.